Matte 2, uppgift 1374 ska vi göra. Under 1990-talet förändrades folkmängden i en stad i Norrland linjärt enligt funktionen. Då skriver du upp det du får veta i uppgiften vi får den där. Och det är linjärt, då tänker du direkt här nu y lika med kx plus m, ju, tänker jag. Där y är folkmängden x år efter 1990. Skriv också det. Vad är y? Jo, y står ju här faktiskt klart. Folkmängden och efter 1990 och x är år, det står också. Och om du nu har koll på ditt y är lika med kx plus m, då vet du att m-värdet är startvärdet där den skär y-axeln. Och det är den som inte har några x eller någonting, utan det är enbart siffran och den har vi där nu. Och k-värdet, alltså lutningen på en linje, det är det framför x-et, siffran framför x-et. Och här har vi minus 200 framför x-et. Så det kan vara bra att ha koll på. Förklara vad det betyder att denna modell för folkmängden har ett negativt värde på k. Ja, varför är den negativt där? Jo, därför att här är det någonting som minskar hela tiden. Startvärdet 24 500, det är ju alltså hur många som bor i den här staden. Men den minskar tyvärr med 200 personer varje år. Tyvärr. Det är inte bra. Men du skulle kunna tolka detta minus 200, då minskar det. Vi startar där, sen minskar det varje år med 200 personer. Nu skriver du av denna i ditt kollegieblock och sen gör du om den om en stund.